Starten har gått i V65 inledningen. Bra börjar 2 My Knight. Längre ut kommer 5 Alexia. Liksom nummer 7 Yannick Elokotta Fille Am. Galopp i inledningen för nummer 6 Ibi Jean Buku. Vi har favoriten med som fjärde nummer 8 Fille Am. Kommer här i utgången utav den första svängen där framme i täten nummer 5 Alexia. Upp på dennes utsida nu nummer 8 Fille Am som är på väg att ta över täten. Då har favoriten kommandot upp till halvvarvet. Nummer 8 Fille Am inleder och gör det på snabba. 1:11,8. Trea på innerspår nummer 2 My Knight. Följt av 7 Unique Gel. Som är med som fjärde på gång där bakom nummer 3 Carlos Messi. Söker sig fram som etta i andra spår. Då det andra ytter för nummer 4 Quantum Goodspeed. Tredje ytter längre ner 1 BBS Hudson följt av 9 Make Me Young. Där bakom även 11 One Direction. Nummer 8 Fille Am i täten upp till 1000 meters passering. Vi kommer till varvet på 1:15. Med nummer 3 Carlos Messi snett på utsidan med varvet kvar. Andra ytter 4 Quantum Godspeed, tredje ytter 1 BBS Hudson. 9 Make Me Young följer det bakom, likaså 11 One Direction. Sist i andra spår 12 Power Memphis. Vi har invändit även nummer 10 Forsman. Men vi har där framme nummer 8 Fille Am som leder ut på den sista bort till långsidan. Nummer 8 Fille Am snett på yttern, där finns 3 Carlos Messi, ryggledaren för nummer 5 Alexia. Följdade bakom av nummer 2 My Knight. Under avancemangen bit ner i tredje nummer 9 Make Me Young. Men de har en bit fram till nummer 8 Fille Am. 3 Carlos Messi. Vi har 2 My Knight ute som tvåa i andra spår. I rygg på ledaren där finns nummer 5 Alexia. De här 4 här i utgången utav den sista svängen. På gång via tredje nummer 2 My Knight. Ryggledaren där har nummer 5 Alexia. Det är upploppet kvar för nummer 8 Fille Am som fortfarande har greppet där framme. 5 Alexia följer det bakom i rygg på ledaren med 100 kvar, 8 Fille Am som har greppet om det här, kommer här den sista biten in mot mål på väg mot sin femte raka seger. 8 Fille Am. Jörgen Westholm vinner och han gör med stor favorit nummer 8 Fille Am. Femte raka segern. Hör inte till vanligheterna trots allt Jörgen att man har 5 raka på en häst? Nej, det är inte alls vanligt. Jag är inte alls bortskämd med det, men den här tog det och det var bra. Hade du matchat lite grann för det också eller? Ja, nu hade vunnit 3 så önskar ägaren som är en riktig vinnarskalle. För matcha så du kan få 5 sa han. Så att, nu sitter han nog nere i Malmö och ja, är nöjd. 5, då fick han det. Så var det verkligen. Vad säger du om Fille Am? Han utvecklats mer och mer och var väldigt fin idag tyckte jag och vann med krafter kvar och ja, det
han utvecklas hela tiden och positiv, trevlig häst. Vilka resurser finns det i honom och vad har du att plocka fram tror du framöver? Det får vi väl se lite, men ja, jag tycker man har gjort det bra, man har tagit 5, så då tar vi njuter åt det idag. Så får du göra. Spelarna tror att du kommer tillbaka till mig hit i Vinnarkyrkan flera gånger idag. Vad har du själv för tankar om kommande hästar? Ja, de hade ju rätt i den här avdelningen, som får gärna ha rätt. Global Upfront, vad heter det, var som Lasse Lind sa, att hon gör bra lopp hela tiden, men kanske inte har vunnit så mycket hittills. Men Rocky Tilly har sett fin ut i träningen och Valle West värmde bra nu, men han möter väl någon rätt så bra, tyckte jag, såg ut som. Rocky Tilly är väl bästa chansen. Härligt, stort grattis till det här i alla fall. Tack. Femte raka segern för Fille Am, Stall Courant är det som äger. Nummer 8, Fille Am. Tränare av Jörgen Westholm.